Hej! Jag kommer inte förstå det ändå. Alltså det är inget ord om er, det måste bli som din karaktär. Vad jag tänkte säga var att det här var lite kul då. Vi skriker med oss ute på oss. Det var kul att få kunna skrika och fick tillbaka det. Det var ju publiken egentligen. Du vill ju bara skriva en biskopsvård utan kläder.